Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen ge er en kort introduktion till hur ni använder kalendern i den Google-miljö som vi har här i Falkenbergs skolor. Kalendern hittar ni här uppe när ni befinner på en söksida för Google. Och klickar jag på den så får jag upp min kalender. Är ni lärare eller elever i skolan så lär ni se ett schema här. Det finns flera olika vyer. Jag kan ha dagsvy, veckovy, månadsvy eller liknande. Jag kan ha flera kalender liggande här i flera olika lager. I mitt fall så har jag några av mina kollegors kalendrar liggande här. Och de tänder jag och släcker jag genom att klicka på de små rutorna här. Vill jag veta någonting om en händelse? Så klickar jag på den och då får jag upp alla detaljer. Jag får upp detaljer om vilka som kommer vara med på mötet, om det är inskrivet var den ska vara och så vidare. Jag kan även genom att klicka vid sidan om, inte på texten utan på fältet vid sidan om, så kan jag få upp en snabb sammanfattning av hela händelsen. Om jag skapar en ny händelse så är det väldigt enkelt. Jag markerar startpunkten i kalendern och drar ut så långt den behöver vara. Här kan jag då skriva in vad den handlar om. Jag kan välja vilken kalender jag vill ha den liggande i om jag har flera kalendrar. Och på det sättet har jag skapat den. Jag kan också här nu gå in genom att dubbelklicka på den och skriva in detaljer. Jag kan också i en händelse lägga till påminnelser. Exempelvis om jag vill ha en påminnelse på min dator en viss stund innan. Eller om jag vill ha skickat sms till mig eller e-post. Och jag kan bestämma färg på händelsen och liknande saker. Jag kan här även justera tidpunkter. Jag kan bestämma om det ska vara heldag eller om jag vill upprepa händelsen enligt något speciellt mönster. Här kan jag även bjuda in andra till den här händelsen. Och det kan jag göra genom att bara lägga till deras e-postadresser. På det här viset. Jag kan också lägga till hela grupper om jag har skapat grupper i mina kontakter. Och då skriver jag bara gruppnamnet. På det här viset. Är det händelser som jag inte vill ska synas utan ska vara privata, exempelvis tandläkarbesök och liknande, så kan jag sätta det som privat. Och då kommer det synas i kalendern om andra att in och titta på den, bara som upptaget. Och när jag är färdig med alla detaljer så sparar jag händelsen. Om man klickar här. Vill jag lägga till nya kalendrar? Jag kanske behöver en kalender för något speciellt projekt eller någon för mina privata grejer eller liknande. Så klickar jag här och skapar en ny kalender. Och då får jag här alla inställningar för hur jag vill göra det. Här kan jag även bestämma hur öppen kalendern ska vara. Vill jag att den ska delas? Så klickar jag in här. Dela med alla inom organisationen här. Jag kan bestämma hur mycket som ska ses av kalender och liknande. Eller om jag vill bjuda in enskilda personer så skriver jag in deras e-postadress här och bestämmer vilka behörigheter de ska ha. Vill jag lägga till andra kalendrar som andra har gjort
så kan jag klicka här. Jag kan lägga till en kollegas kalender och det gör jag genom att skriva e-postadressen till den personen. Jag kan även här lägga till andra intressanta kalendrar som Google har skapat. Här finns olika typer av kalendrar för helgdagar och liknande. Uppe till höger finns som i de andra delarna av Google inställningar. Klickar här på inställningar så har jag fyra olika flikar. I allmänt så kan jag ställa in språk, tidszoner, datumformat och där kan jag rekommendera att ni ändrar det till det här. Det står 31/12/2013 för då blir datumformatet rätt i huvudet på kalendern. Tidsformat 24 timmar eller 12 timmar. Och diverse grundinställningar har vi här. När man använder Google-kalendern så kan man också få sms skickat till sig när det sker förändringar i kalendern. Det kan vara nya möten, det kan vara ändrade möten och liknande. Och mobilinställningar har vi här under den här fliken. Här finns även då kalendrar där man kan få en översikt över alla sina kalendrar. Och fliken Labs. Där har vi tillägg av olika slag som Google erbjuder. Det här var en väldigt kort introduktion i hur Googles kalendrar fungerar. Det finns massor med andra funktioner men de kommer jag återkomma till i kommande filmer.